Att öka inkluderingen i vår stad är ett av kulturnämndens viktigaste uppdrag. Vi främjar, vi förebygger och vi ger förutsättningar. Det gör vi genom bibliotek. När resten av Sverige stänger ner bibliotek så öppnar vi nya. I våras så öppnar vi ett nytt fint bibliotek på Rosengård. Vi ökar inkluderingen genom kulturskolan, den kulturella allemansrätten för barn och unga på skoltid och fritid. Vi gör det genom våra fyra allaktivitetshus, på Lindängeskolan, på Hermosdalsskolan, på Appelgårdsskolan, på Munkhätteskolan. Vi gör det genom Malmö sommarscen. Vi ger det genom vårt viktiga antirasistiska arbetet genom Öppna Malmö. Och vi gör det tillsammans med stadsbyggnadsnämnden och tekniska nämnden genom att driva en kulturdriven stadsutveckling för ett hållbart och demokratiskt Malmö. Tack. Frågeställaren, varsågod. Tack för ordet. Jag vill som sagt uppehålla mig lite på det här konstprojektet Nya svenska flaggor på stadsbiblioteket. Jag står det bland annat läsa på: flaggorna hyllar den dubbla identiteten och Malmös mångfald, lyfta fram våra unika olikheter och det som förenar oss. Att få svenska flaggor från diktaturer, exempelvis den iranska flaggan, en flagga som symboliserar förtryck, avrättningar, religiös extremism, visar hur fel hela tanken bakom den här utställningen är. Att ge den iranska flaggan svenska färger, en flagga som troligtvis de flesta iranier i Malmö har lämnat bakom sig, för att den just representerar det förtryck man flytt ifrån. Detta hjälper ingen integration, utan tvärtom. Väljer man att flytta till ett land som kulturellt skiljer sig mycket från hemlandet, då får man anpassa sig efter det nya landets seder och bruk. Det går inte att blanda kulturer från 186 länder och tro att det ska fungera. Du Janne, om du vill ha en integration som ska fungera, då behövs det bara en flagga, den svenska. Har man flyttat till ett land permanent, då ska man naturligtvis ställa sig bakom det landets flagga. Kan man inte göra det, då kanske det är dags att flytta till ett land där man kan göra detta. Den här utställningen är ytterligare ett bevis på uselt Malmös arbete med integrationen är. Malmö stads hemsida hyllar invandringen. Inte ett ord står om de problem och kostnader som invandringen fört med sig. Så låt den svenska flaggan få vara svensk. Vi är faktiskt i Sverige. Vill du leva här så får du faktiskt anpassa dig. Endast med den inställningen kan vi få en integration som fungerar. Tack.